EM plus finns det 14 flickor och 12 pojkar. Så 14 flickor och 12 pojkar. Hur stor andel av klassen är flickor? Så har vi väl 18. Det är flickor av, hur många är de? 30. Förkortar vi det med 6, kanske. Så det 18 dividerat med 6 är 3. 30 dividerat med 6 är 5. Så det är stor andel, 3 femtedelar. Så enkelt är det. Varför vill man ha 30 där? Därför om jag adderar hela klassens. Därför är delen av det hela klassen då. Så har man 18 plus 12. 12 är 30.